Jo. Ja, men det blir ju dubbla bilder för samma pris. Det är ganska bra erbjudande. Ja, men det är Huddinge företagare med sig då. Vi måste ha det där erbjudande. Hej! Allt väl? Ja, det är bara bra, tack. Men du, vi har ju Huddinge företagare med sig idag. Ja, det är efter lunch är det. Det börjar klockan ett. Okej. Oh ja. Oh, men det blir dubbla bilder för samma pris. Det blir det. Varför det? Nej. Nej. Han sa att jag behöver se en läkare.